Hej, jag heter Karin Degerfelt och jobbar på Skellefteå kommun. Du kanske har sett våra tidigare avsnitt där vi förklarar trafikflöden, hur vi ändrar cykelnätet och det minskade bilanvändandet. I det här avsnittet ska jag försöka förklara hur allting hänger ihop. Skellefteå har länge byggts som en stad för bilar. Nu bygger vi för människorna som bor här. Vi har samma yta att röra oss på, men för att hantera fler personer och gods så behöver vi göra stora förändringar i infrastrukturen. Så nu planerar vi för smidiga resor till de stora arbetsplatserna. Vi bygger för nya och hållbara resvanor. Och vi tänker använda oss av teknik för att göra det enkelt för dig. Visst vet du att det redan nu finns appar där du kan planera din resa och de kommer att byggas ut med mer innehåll. Hur du tar dig till jobbet, skolan och fritidsaktiviteterna framöver kommer troligtvis att se lite annorlunda ut. Du kommer nog säkert att åka mer kollektivt i kombination med att du lånar en bil när du behöver den. Vi planerar för att bygga mobilitetshubbar en bit utanför centrum så att du kan resa hållbart och bidra till mindre trafik inne i stadskärnan. Där ska du kunna byta mellan olika trafikslag, från buss till buss eller buss till cykel till exempel. Och förutom att främja de hållbara transportalternativen så behöver vi också minska på onödiga resor och bygga ihop systemet med annat som du behöver för ditt vardagspussel, som att hämta ut matkassar, paket eller något annat som framtiden får utvisa. Anledningen till alla dessa förändringar är att Skellefteå växer och skapar möjligheter som vi bara har kunnat drömma om. Vill du veta mer om vad vi bygger, planerar och investerar för framtiden kan du gå in på webbplatsen Skellefteå växer. Vi ses!